Så jag började på lagret, packa ordrar och lära känna produkterna och vad är det vi faktiskt ska om ett tag börja sälja. Och sen så satte jag i min bil, en Volkswagen Bora, en lila. Ja. Kunde väl halvknack i tyska, hade gått någon form av intensivkurs i Hamburg på 3-4 veckor. Men i själva verket så istället för att plugga tyska så var vi på Amstel bryggeriet som låg i närheten och drack öl istället. Hallå kompisar och lyssnare, följare, alla möjliga. Välkomna till Loungepodden. Ännu en vecka, ännu en gäst. Och mitt namn är Taima Skafari. Superkul att ni lyssnar. Det värmer verkligen. Och det har varit riktigt bra start på året. Det har varit allt ifrån artiklar i Expressen om Loungepodden. Riktigt många nya lyssnare som har kommit till och det uppskattas enormt. Och det är ju absolut tack vare era lyssnare som sprider podden och delar med er och berättar om det till vänner och kollegor och allt vad det är. Jag uppskattar som sagt väldigt mycket att ni går in på podcaster och ger oss lite sköna betyg, kanske 5 stjärnor, och skriver en liten fin kommentar så att fler kan höra podden och lyssna på oss. Så att vi kan växa podden och bjuda in fler inspirerande gäster som den här veckans gäst. Och sen så har ni väl inte glömt att följa Loungepodden på Instagram där vi heter, gissa vad, Loungepodden. Och slutligen så har ni några frågor eller vill tipsa mig om några gäster eller några ämnen som ni tycker att jag borde ta upp i podden, så får ni jättegärna göra det. Ni kan antingen connecta med mig på LinkedIn eller så kan ni skriva direkt på Instagram. Eller så är det bara mejla till hello@saleslounge.com. Men hörni, nu går vi över till veckans gäst. Felix Formark, vd och delägare på Sjö Sandström, som är Sveriges motsvarighet till schweiziska Rolex. Det är alltså ett svenskt exklusivt klockvarumärke som produceras här i Sverige. Inte alls långt ifrån Lounge-studion där jag spelar in faktiskt. Felix, han handplockades som 27-åring till att bli vd för bolaget då det inte gick superbra. De gick back med flera miljoner. Han handplockades från Vodafone då han jobbade där inom en säljorganisation. Han gjorde faktiskt 7 riktigt framgångsrika år på Vodafone. Ja, hade ingen erfarenhet av att driva bolag egentligen, men hade mycket andra erfarenheter. Han hoppade av skolan redan som 16-17-åring någonstans. Han började med att flippa hamburgare i hamburgerkiosk direkt efter skolan och har hela vägen därifrån tagit sig till delägare och vd för, som sagt, Sjö Sandström. Hoppas verkligen att ni tycker det här är lika inspirerande och härligt avsnitt som jag tycker att det var att spela in det. Så här kommer han. Felix Formark, välkommen. Tack snälla, kul att vara här. Det är superkul att ha dig här. Kort sagt så äger du och driver Sjö Sandström. Ja, inte ensam, men tillsammans med andra, absolut. Men det är en del av grejerna som du gör. Du kanske gör en massa mer grejer. Ja, just nu är det väldigt mycket fokus på Sjö Sandström, absolut. Hinner du med så mycket annat? Nej, man önskar ibland att dygnet hade mer än 24 timmar, men just nu så är vi dedikerade till Sjö Sandström. Vi satt och pratade här precis om allt möjligt, från gaming till din familjesituation. Jag sa att jag såg att du hade 7 syskon. Ja, stämmer. Alltså, det är intressant att prata om. Jag vill veta hur var livet och uppväxten med 7 syskon, och då sa du, hur lång tid har du? Ja, men det är ju en stor fråga när man vet hur min familjekonstellation ser ut. Vi är många till antalet och har stora åldersskillnader. Så att jag är väl uppvuxen relativt ensam trots att jag har 7 syskon. Är du först eller sist då? Näst sist. Så att jag har 4 bröder och 3 systrar, varpå jag själv är en sladdis. Och det finns anledningar till att vi är så många, utan det är otroligt lång historia, men jag kan absolut dra den i korta drag om du vill. Ja, det vill jag absolut. Jag ska bara framea in. Det kanske finns några som inte vet vad Sjö Sandström är. Det är ett klockmärke, ett svenskt klockmärke. Ja, precis. Vi är Nordens enda exklusiva tillverkare av armbandsur. Och har byggt klockor för hand i Sverige i nu 32 år. Och som en klockentusiast så tycker jag det är sjukt kul att få höra hela historien. För det har hänt en del inom den bakgrunden. Ja, det har hänt jättemycket, absolut. Mm.
Det finns ju många anekdoter man kan berätta till hur vi kom till också. Men det kanske du kommer till senare. Det kommer jag absolut komma till. Jag tänker bara, vad fasen ska man börja? För du har också en sjukt intressant bakgrund själv. Förutom att du har sju syskon. Förutom det så har ju du en framgångsrik säljkarriär bakom dig också. Ja, absolut. Och du blev vd som 27-åring. Okej, så det finns mycket att gå in på. Ja. Vi börjar med syskonen. Ja, okej. Oh, where to start? Alltså, den är ju svår. Nej, men, och, som sagt, jag är den näst yngsta i en syskonskara om 8. Och det här är ju liksom, det är ju både otroligt sorgliga omständigheter som gör att vi har blivit så många. För att min mamma gick bort när jag var 3. Pappa hade 1 barn innan han träffade min mamma som hade 2 barn. Så det blev ju 3 innan min mamma och pappa träffades. Okej. Okay. Och sen fick min mamma och min pappa mina 3 systrar och mig. Men sen gick hon tyvärr bort när jag, alltså 1987 när jag var 3 bara. Okej. Okay. Och så träffade pappa en ny kvinna och då fick de 1 barn till. Okej. Okay. Det är därför du var ensam då när du var näst yngst ändå. Ja, för jag kunde inte, det är ganska stora skillnader. Jag har en bror, jag menar jag själv är 34, jag har en bror som är 52 och sen har jag även en lillebror som är 25. Och sen är jag 10 år yngre än min yngsta syster. Fan, jag måste verkligen tänka till här också nu för att allt ska bli rätt. Så att jag menar när jag var 10 så var min yngsta syster 20. Så av den anledningen så har det ändå varit en ganska ensam barndom. För att jag menar, många av mina äldre syskon var redan utflugna när jag var 10. Så att av den anledningen, sen har vi ju en fantastisk kontakt de flesta av oss nu. Och vi firar jul ihop och vi försöker liksom, inte minst nu när man själv har fått barn. Så det är ännu viktigare att liksom jobba på familjerelationerna. För att det är viktigt för barnen att lära känna sina kusiner och förstå vart alla kommer ifrån och sitt ursprung. Och allt som hör till att vara en familj. Vem tar julstafettpinnen? Ja, det är så jävla kul att du säger det, för att det där är ett ständigt återkommande kamp. Min pappa är ju en fantastisk man som numera börjar bli lite till åren. Hur gammal är han? Han är född 41, så han är 77. Haft inte så gammalt. Nej, han är pigg som en 50-åring. Och spelar golf och tennis och dansar och reser. Och han är jag hälften så pigg som han är, så jag är ju glad när jag är 77. För du höll på att somna här innan vi startade. Nej, nu tycker jag att det är orättvist. Men jag är lite sliten. Jag har varit uppe tidigt i morse. Ja. Nej, men så, jag stafettpinnen till jul. Ja, det här året är faktiskt jag. Men det är av den enda anledningen till att jag lovade dyrt och heligt att jag skulle vara den som bjuder in alla till jul. Men har insett mina egna begränsningar att vi kan omöjligt få rum hemma hos mig. Men hur stort bor du? Ja, har jag 100 kvadrat. Ja, ah, okej. Okay, men vi tänker på att liksom 7 syskon med respektive alla barn, alla vuxna, det är liksom... Alltså, vem av er ska skriva en bok om er familj? Ja, det borde bli någon av mina syskon någon av mina syskon som har en mer akademisk ålder än vad jag har. För du hoppade av efter högstadiet? Ja, jag gick kort in i ettan på gymnasiet. Men du växer inte upp med så många syskon då. Nej, men många har ju den typ av, jag får ofta den typ av fråga som du ställer, alltså, man fan, så många syskon, fan vilken jävla uppväxt du måste ha haft, hur var det liksom? Men i och med att vi är så olika i åldrar så har det liksom varit en ganska, inte ensam, jag menar jag har ju alltid haft, de har ju alltid funnits där, men de har ju varit så pass mycket äldre än vad jag har varit, så att det har ju fortfarande varit väldigt mycket jag och pappa. Det är nu på äldre dagar man kan kanske på ett annat sätt umgås nu. Men det är också mycket för att man blir äldre och man uppskattar andra saker i livet än vad man gjorde när man var 20-25. Då var inte jag så intresserad av att hänga med mina stora syskon. Men hade du någon gång då, alltså när du var så mycket yngre, var du någon gång den jobbiga lillebrorsan? Ja, jag frågar ju dem så tycker de nog på att jag fortfarande är. Ja, ställ till med en bra julfest så kanske du blir accepterad. Nej, det blir hos pappa. Ja, det blir. Jag har övertalat honom att nu får du fan ta hem oss. Men du hoppade av efter högstadiet, kort därefter. Hur var ju alla dina andra syskon? Satte de någon press på dig typ? Alla akademiska syskon. På vilket sätt? Alltså alla är ju relativt olika skulle jag säga. Vi är väl ganska uppdelade. Vi är 3 som är väldigt lika och vi 3 som är lika är väldigt olika de andra 4 som också är väldigt lika. Så vi är liksom uppdelade i någon sorts här en skara syskon som har en ganska stark entreprenöriell ådra. Medan den andra sidan är väldigt akademisk. Så jag menar, min bror är professor, min syster är professor, min mellansyster är
Också läser huvud ut i fingerspetsarna och är någon form av enhetschef på ett sjukhus i Amsterdam, men fortsätter att plugga. Min bror driver ett jätteframgångsrikt textilbolag i Tyskland. Min andra syster, hon driver Norges största vintagebutik och liksom är otroligt framgångsrik och klär norska motsvarigheten till Idol, allas deltagare, och är stylist åt liksom Sveriges motsvarighet till Håkan Hellström. Jäklar. Norges motsvarighet till Håkan Hellström, förlåt. Så det är väldigt, så att jag har haft nog en väldigt stor press på mig, inte minst för att jag hoppade av skolan. Men var du den enda som hoppade av gymnasiet eller? Absolut. Varför då? Ja. Nej, men då, där och då så tyckte jag väl att, och det kan jag nog känna än idag, för jag har en son som går i skolan nu. Och alltså det svenska skolsystemet, det här får jag säkert skit för att jag säger, men jag tycker att, och tyckte då, och det står jag för, även om jag kanske idag skulle ha uppmuntrat mina egna barn till att gå färdigt gymnasiet, att den svenska skolan är stöpt för en och samma typ av människa. Och är man inte den människan och inte passar in i formen, så blir du automatiskt liksom satt i något fack, att vara stökig och att inte vara intresserad, att inte vilja förkovra sig i sånt som är viktigt i framtiden. Men vem, och jag var ju redan då ganska stark, hade en ganska stark personlighet i att så här, men vem är ni att bestämma för mig vad som är viktigt i mitt liv framöver? För jag, det kan, och det är ju, det låter ju kanske idiotiskt, men jag hade faktiskt ingen lust. Jag kommer ihåg det som om det var igår. Jag hade ingen lust att sitta och lära mig algebra. Jag hade ingen lust att sitta och lära mig liggande stolen och X och Y. Jag kommer aldrig använda det. Och jag har aldrig någonsin fått användning för det idag. Nej. Fram tills nu, när jag är 34. Men vad, hade du lärare som sa åt dig att du var dålig på något sätt? Ja, eller? Absolut. Du var den här sopan liksom? Ja, det ska jag väl säga på många sätt. Men sen vad var jag också stökig. Nej, men jag hade liksom koncentrationssvårigheter och jag hade en vilja av att göra annat liksom. Och jag menar, sen den dagen jag hoppade av så har jag ju aldrig varit arbetslös på det sättet. Jag valde att gå direkt från skolan till att börja steka hamburgare. Och det har varit viktigt för mig att, och inte minst bevisa för pappa som någonstans haft någon dröm om att någon av oss syskon ska ta över hans advokatbyrå hemma i Eskilstuna. Att jag har haft en ganska undermedveten prestationsångest gentemot inte bara pappa utan säkert övriga i min familj. Att så här, shit, nu måste jag, när jag valde att hoppa av skolan så måste jag verkligen Men det var så, du satte extra mycket press för fan, men det gör jag än idag. Usch, det är ju hemskt. Än idag, du driver liksom, du äger och driver tillsammans med andra, har vi konstaterat, Sjö Sandström, och du känner fortfarande den pressen liksom. Ja, absolut. Men vad är det som ska behövas för att du ska känna? Nej, men jag vet inte, min uppväxt har väl liksom präglats av prestation, och det kan jag ha diskussioner om med min pappa än idag liksom, att så här, fan, nu har jag två barn och jag är lyckligt lottad och väldigt privilegierad och har möjligheten att leva ett liv som kanske är få förunnat liksom, som 34-åring. Absolut. Men många gånger när man så här, pappa ringer eller du vet så här, när man är hemma hos honom, så är nog, kan det fortfarande vara det första han frågar, alltså, hur går det på jobbet? Inte så här, hur är det med barnen eller hur mår du? Eller, så det har liksom... Men det hade ni pratat om lite grann? Ja, det har vi, absolut. Ja. Vad säger han då? Det här är intressant. Nu går vi in väldigt mycket på din familjehistoria. Ja, men nej, men han är ju av en annan... Han är ju barn av sin tid, såklart. Ja, men jag tror många som lyssnar tycker det här är intressant. Ja. Så det, jag vet faktiskt inte. Jag har nog inget bra svar på det. Men det är klart att vi har pratat om det. Men nu har jag nog bara accepterat att det är så. Det är svårt att liksom få en annan människa att göra som man vill. Men idag har vi är vi på ett bra ställe. Och vi har nu börjat båda två på ett sätt kunnat landa i vad som är det absolut viktigaste i livet. Vad är det? Nej, men det är väl i slutet av dagen så är det väl ändå familjen som betyder någonting. Jag menar, jag kan inte nu själv när jag har barn, jag är 34 år gammal, jag har en helt annan respekt för liksom det min pappa har gått igenom med tanke på att mamma dog och pappa blev ensam med 5 barn. Det går inte att föreställa sig. Alltså vilken jävla sits att hamna i, alltså. Ja, men många av, alltså det är svårt att sätta fingret på.
Man kommer ju fram till drivkrafter och så genom att förstå det här. Jag hade en annan gäst här som hade en sjukt bra tips. Hon sa att har man turen då att ha en eller flera av sina föräldrar vid liv, att ta en intervju med dem och bara prata om olika saker som man undrar över för att själv förstå varför man känner vissa saker och vilka drivkrafter man har. Smart. Sjukt bra. Faktiskt. Så simpelt göra. Ändå. Ja. Eller hur? Absolut. Ja. Skulle han ställa upp på det? Skulle det bli stelt? Hur skulle du gjort det? Ja, det skulle säkert bli stelt, tror jag. Ja, men det är ju omöjligt att inte bli stelt. Ja, jo, men alltså, man vill ju heller inte trampa honom på tårna på ett sätt som gör att han kanske blir illa till mods eller ledsen. För att, så vet man ju själv som förälder att man kommer att skada sina barn. Så är det. Ja. På ett eller annat sätt. Ja. Men han är ju också en stor inspiration. Just med tanke på det han har gått igenom med att bli liksom ofrivilligt ensam. Alltid sett till att vi har haft jävligt bra. Mm. Drivit en framgångsrik advokatbyrå i Eskilstuna under många år. Så att han har ju också lagt grunden för det livet jag och mina syskon har möjlighet att leva idag. Sen har vi alla liksom, vad ska man säga, kapitaliserat på den uppväxten. Det är synd att säga, men vi har haft möjligheter att göra det ännu bättre. Ja, men ni har fått bra grundförutsättningar. Ja, men förutsättningarna har varit absolut de bästa. Trots den tuffa tiden. Liksom. Ja, absolut. Minns du tiden när du var 3-4? Ja, inte ett minne. Inte alls. Nej. Tyvärr. Ja, jag har försökt att hitta sätt för mig och minnas mamma framförallt. Alltså, det är ju både på gott och ont. Så för mig handlar det kanske inte så mycket om att jag saknar personen i egenskap av min mamma. Men däremot så har jag nog ett hål i mig som ganska ständigt undrar hur det är att ha en mamma. För det har jag ingen aning om. Shit. Ja, det där är så... För jag kan inte föreställa mig hur du... Alltså det går inte att föreställa, precis som jag inte kan föreställa mig hur du känner, så kan du inte föreställa hur jag känner. Nej, men det är så, för att jag menar, har man både sin mamma och sin pappa och har vuxit upp med dem, så jag menar, jag ser ju, jag har ju vänner som har liksom sina föräldrar vid liv och man umgås och man umgås både mamma och pappa och man umgås bara med mamma och bara med pappa och liksom, jag har ju aldrig haft den andra. Men har du haft någon kvinnlig, alltså role model eller någonting i livet? Inte? Nej. Ja, det är väl mina systrar, jag menar, de var ju betydligt äldre än jag när mamma gick bort. Så att hur har du gjort för att försöka minnas? Har du haft någon sån här teknik? Nej, men det är väl mer. Man kan väl gå och få hjälp. Liksom. Ah. Någon som försöker få en att gräva djupt. Liksom. Men det är både bra och dåligt. Nu blev jag nyfiken på det. Vadå, öppnar upp liksom andra grejer som inte du hade? Men dåligt kan det väl aldrig vara? Nej, eller? Men det är väl också så här lite grann... Det kanske blir jobbigt. Ja, men det är det jag menar. Alltså, det blir jobbigt. Liksom, hur pass mycket vill man ställa den dörren på glänt? Liksom. Men när du hoppade av då? Mm. Hur var det då? Du var inne på att det inte var det lättaste. Nej, det var ju... Så det var bara att gå ut och tjäna sina pengar. Nej, men det var ju liksom hela beslutet jag tog där och då var ju mycket för att man hade ganska tidigt i livet sett att fan, man kan ju göra bra saker bara man kan liksom prata för varan och vara lite om sig och kring sig. Jag menar, jag sålde jultidningar, jag sålde majblommor och jag höll på med allt möjligt. Du är den här klassiska säljaren. Ja, liksom. Men absolut, allvarligt. Och du jobbar inom telekombranschen också. Ja, och det var ju inte ett så här med fast i handen, det stoltaste ögonblicket i mitt liv kanske. Jag menar, det var ju ingenting pappa ville egentligen och alla mina kompisars föräldrar sa ju, stackars Felix, hur ska det bli, gå för honom liksom. Och det har också varit någon sorts jättedriv, alltså bensin på elden för mig, alltså jag ska fan visa dem att det går visst, bara om man har lite jävla anamma och ett bra mindset så är jag helt säker på att det går, och det tror jag fortfarande, även om samhällsklimatet blir tuffare och tuffare och det är svårare och svårare för jobb, så tror jag att man kan komma jävligt långt på lite ren vilja bara. Det har ju du visat ju. Ja, sen har jag såklart. Alltså, men man har haft lite tur också. Alltså så är det. Hårt arbete, tur och timing skulle jag säga är liksom nyckeln till... Ja. Till men när du sålde majblommor och jultidningar, hur hade du tur? Nej, men det ska jag inte säga. Men nu, det är väl kanske nu på äldre dagar. Ja, liksom. Okay, absolut. Alltså man ibland har varit på rätt tid vid ett tillfälle som har liksom lett till någonting, som har lett till någonting annat. Och sen var man plötsligt på Sandström som 27 år gammal. Liksom. Den är ju sjuk alltså.
Ja, den är lite sjuk. Och det, jag menar, man hinner ju knappt reflektera över det själv. Jag menar, på pappret så var jag 27 år och visst hyfsat framgångsrik telekomsäljare, men jag hade aldrig drivit bolag. Jag tror inte att det är de som är bästa säljarna inom telekom tänker att de ska bli vd:ar på ett lyxklockvarumärke. Det är nästa steg liksom. Nej. Säljcoach eller vd, ja, på Sjösandström. Ja, nej. Ja. Nej, det var ju jävligt otippat. Absolut, ja. Det var det. När började du sälja majblommor också? Vad gammal är man? En 7-8 eller? Ja, typ. Min son säljer jultidningar nu, han är 7, så ja, någonstans där i. Men jag kommer faktiskt ihåg att jag har visst absolut en kvinnlig förebild, och Kerstin heter hon. Hon har hjälpt oss. Ja, det närmsta man kan komma någon form av låtsasmamma, men ja, en extremt viktig kvinna i mitt liv som jag har spenderat väldigt mycket tid med som liten. Och hon var uppe hos oss för inte så länge sedan, och då köpte hon jultidningar av Vincent, okay, som är min son. Och då berättade hon för Vincent hur det hade funkat för mig när jag sålde jultidningar. Mm. Och det hade jag förträngt, men hon menade på att jag hade liksom ett kartotek med kunder som jag absolut skulle attackera även nästa år liksom, för att veta att jag måste ju liksom ta den här premien som man så gärna ville åt. Var det i gula tidningen då? Nej, men jag sparade. Många kanske kastade den där tidningen eller den här listan som man fyllde i och skickade in till jultidningsförlaget. Mm. Men jag sparar i dem, för jag gick ju på samma dörr nästa år, och så försökte man hela tiden utöka liksom. Varma kunder. Ja, det var enklast liksom. Här var jag igen. Ja, snyggt. Var det vänner och familjevänner som sa så här, hur ska det gå för Felix? Alltså när du hoppar. Ja, det var kompisars föräldrar typ som, "Aj fan, ska det gå för honom nu när han hoppar skolan?" Det här klassiska, ja, men domedagsprofeter liksom. Precis. Jag kan tänka mig också att kanske försäljningsyrket inte var det hetaste, med tanke på att du. Alltså, jag har ju alltid älskat försäljning. Ja. Och varit ganska. Men hur då? För oftast de man pratar med brukar säga, min pappa jobbar med försäljning, eller typ, jag hamnade där för jag hade ingen annan utväg typ, som att det är det sista man gör. Pappa säger ju nu till mig att han skulle ju inte alls ha valt advokatyrket egentligen. Och jag menar, tittar man på vad en advokat gör, så ja, kanske, du kanske inte säljer en fysisk produkt, men du säljer ju dig själv och tjänster. Han är ju en säljare ut i fingerspetsarna. Mm. Så det är såklart att jag har sett upp till honom i hela den yrkesvalet. Mm. Och sen, jag menar, ska sanningen fram nu så här på ålderns höst, så jag menar, man har ju inte så jävla många val heller när man hoppar av skolan. Nej. Alltså, det är väl där jag känner nu också att så här, visst, jag kanske begränsade mig själv där och då, men jag har ju ändå alltid trivst med liksom mötet med människor i sammanhang där man måste utnyttja sin sociala kompetens, och man får, alltså spelet är ju det som jag tycker är roligast liksom. Ja, men hur kan jag få dig att välja oss framför den där Rolexen du har på armen? Ja. Det är det som jag tycker är kul. Hur kan jag övertyga dig om att vårat varumärke står för någonting annat än det du själv har valt? Ska vi köra ett rollspel innan den här podden är slut? Ja, kan jag. Ja, det kan jag. Det var en rolig grej där. Jag ringde dig när jag skulle bjuda in dig, så var du så skön och ville ställa upp. Och sen sa jag, jag vill bara förbereda dig innan du kommer hit. Jag har en klocka av ett konkurrerande schweiziskt märke, så att du vet. Och du sa, ja, det säger ju mer om dig än vad det säger om oss. Så är det? Ja. Ja, det var kul. Ja, det var kul. Ja, då började jag garva, och så sa jag, vi får ta upp det i podden. Så. Ja, ja. Det gör vi nu. Vill du förklara? Nej, men alltså, vadå? Du har en fantastiskt fin klocka, och jag personligen hyser stor respekt för den resan som Rolex har gjort. Men tittar man på alltså oss som varumärke, så står vi för någonting annat. Missförstå inte mig, men en Rolex, att man väljer Rolex är ju relativt förutsägbart. Jag tar inte ifrån udden av det fantastiska hantverket och varumärket de är, för att det är de är bäst i världen. Nej, men sen, jag menar, vad fan, det är väl svårt, jag menar, vi är ju två helt olika brands. Ja. Jag menar, vi är ett varumärke som är utav en annan karaktär, skulle jag säga. Vi bygger klockorna för hand i Sverige, har gjort det i 32 år. Och tittar man på hur våran typiska kund ser ut. Så, det är svårt att säga det med. Ja, det är jättesvårt att säga nu, för att nu kommer ju du bara så här, fan, nu dömer han mig liksom. Nej, men kör. Nej, men det är en person som har en hög dos av integritet. Nu menar jag inte att du inte har det. Det här blir bara bättre och bättre. Ja, nej, men som inte kanske har något behov av att följa strömmen. Ja. Och man är så pass säker i sitt val att man är beredd att välja någonting som kanske inte gemene man känner till, utan man är trygg i att så här, ja, men jag vet vad det här är. Jag står för det här. Och det är någonting fantastiskt. Mm. Jag menar, men det finns ju de som köper våra klockor enbart för status också. Men då vill man åt en annan typ av status. För att Nisse på gatan kanske inte känner igen din Royal Capital i guld. Medan han som verkligen har koll, som vet vad det är du har på armen, den respekten har du förtjänat. Mm. Jag köper det, helt och hållet.
Kul. Absolut. Ja. Och det, med det sagt så har jag faktiskt inte integritet eller för jag går emot strömmen någonsin. Så att du hade allt var rätt. Fan, det var full pott. Ja, men det blir alltid lite fel där, men du fattar vad jag menar. Jag fattar absolut. Och det är en sjukt intressant bana som ni har gått och så. Och jag tänker att vi ska komma tillbaka till det, men jag vill bara dra tillbaka tid. Nej, det är inte ditt, det är jag som gick in på det. Du sa att du stängde alla dina val. Jag kan inte riktigt hålla med om att, eller du förminskade dina val genom att hoppa av skolan. Det, ja, men jag det enda du gjorde att du inte är du kunde inte bli läkare. Exakt. Eller läkare, eller advokat, eller tandläkare. Eller, så det är kanske en sanning med motivation. Jag rättar mig själv lite grann. Men alla de typer av jobb som kräver någon form av vidareutbildning stängde jag ut. Men än idag så är du nöjd med det valet? Liksom. Jaha, fan, jag hade gjort samma sak idag. Mot mina barns mammas stora förtret. vad skulle om dina barn skulle vilja hoppa? Oj. Den är svår, eller hur? Jag har funderat på det här själv. För jag har en liknande syn om skolan som du har. Ja. Jag gick klart, men jag har aldrig varit superintresserad. Nej, jag har faktiskt kul. Jag var på fotbollsträning här nu för en vecka sedan. Och då slöt barnens mamma upp. Och då pratade vi just om det här. Att hennes stora rädsla i livet är att jag ska supporta att någon av barnen hoppar av skolan. För att hon menar på att jag... Och det har jag ju såklart fått. Jag menar, jag hade ju inte kommit dit jag är om jag hade inte kanske fått lite hjälp på vägen. Eller man, som jag sa innan, man har slitit som ett... Ja, helvete vad man har jobbat genom åren. Men det är klart att man har haft lite tur och timing också. Så är det. Alltså jag tror att det är svårt att bygga bolag eller bli Bill Gates om man inte har lite tur och timing. Nej, så är det ju. Men jag tror att så här, kämpar man så mycket som du verkar ha gjort ändå, så får man ju lite tur och timing på det. Vägen. Det är som Ingemar Stenmark. Ju mer du tränar, desto mer tur får du. Liksom. Exakt. Så att jag vet faktiskt inte, Thomas. Jag lyssnar Emma på det här så kommer hon ju garanterat ringa. Du är diplomatisk. Okej, men då pratar vi när vi stänger ner mikrofonen. Alltså. Nej, men jag vet, fan, det är väl jättesvårt. Jag menar, har du barn? Nej. Nej, men jag har funderat på de här frågorna. Ja. Det är väl jättesvårt. Jag menar, jag önskar att jag kunde sitta här och säga att jag kommer att stödja och stötta och finnas där för mina barn oavsett vilken väg de väljer i livet. Men det är också mitt jobb som förälder att säkerställa att man på ett sätt ger dem förutsättningarna. Och där är jag ju dubbelbottnad med tanke på att Vincents förutsättningar kanske är olika Kajsas och Nisse som går i hans klass. De kanske tycker att skolan är fantastiskt och vill bli läkare eller advokat, medan han kanske kommer att tänka samma tankar som jag gjorde när jag var 15. Att vad fan ska jag sitta och lära mig det här för? Och det låter ju hårt att säga så här, vad fan ska jag sitta och lära mig det där för? För att det är ju aldrig fel med kunskap. Nej. Men jag tror många fattar vad du menar. Ja. Att det är inte det, i alla fall inte här och nu, så är inte det mest intressanta för mig. Nej. Så varför låt mig ta den andra frågan då. Om det är då din son eller dotter som säger alltså jag har fått världens chans att typ resa utomlands och satsa på det här, om det är någon idrott eller någonting annat när de är 16 och då skiter i gymnasiet, skulle man kunna förlåta sig själv om man säger nej till det? Nej, och de absolut går runt inte hela livet och mår dåligt över nej. Det. Så det är ju båda hållen. Så varför ska skolan vara standarden för det man måste göra och allt annat får ta baksätet? Bara för att vi klassiskt sett har sagt att utbildningen är vägen ut. Det är ju inte det längre. Nej, jag håller med dig. Och det ser man ju inte minst nu. Jag menar, min son går i ettan och... Med det sagt så vet jag själv inte vad jag skulle göra. Och man behöver inte ha alla svaren. Nej, men det är ju det. Men jag tycker det fortfarande är jättekonstigt hur skolan, den svenska skolan, ser ut som den gör. Den är fortfarande liksom stöpt för en och samma typ av ett och samma typ av barn. Liksom. Att det, varför lär man inte barn i skolan idag privatekonomi eller entreprenörskap eller programmering? Eller, alltså, varför sitter man fortfarande och läser om Gustav Vasa som de kan göra och lära sig om på Google på 10 minuter? Jag fattar inte. Nej. Sen är ju det en sjukt stor apparat som måste ta, alltså det tar ju säkert decennier att förändra den där, ja, liksom, miljardmaskinen som det ändå är. Typ.
Vivica Sten var här för några veckor sedan och hon sa exakt samma sak om att, och hon var ändå en pluggis som hon själv kallade sig, hon älskade svenska och sådär, men hon förstod inte hur man inte kunde lära ut till exempel förhandling, hon är förhandlingsexpert i skolor och universitet och så. Det finns så många grejer som man behöver nu som inte lärs ut. Ja, liksom. Ja, jättemycket. Ja. Ah, ja, det var skolan. Får hoppas att ingen ringer ner oss. Nej, usch. Jag får klippa bort lite av det här. Nej, men jag tror faktiskt inte. Som sagt, jag tror du 9 av 10 som har varit här har haft liknande syn. Det är väl ett entreprenöriellt sätt att se på det. Och ännu en gång, det är nog inte fel att gå i skolan. Det är inte det vi säger. Absolut inte. Det är bara en fråga om personliga val liksom, och hur man skulle göra. Ja, verkligen. Men när du hoppade av, du började som Flipping Burgers. Jajamän. Och sen så gjorde du det några år, eller? Gud, det är svårt att, jag kommer knappt ihåg hur många år det var, men det gjorde jag nog. Jag gjorde nog 3 år kanske. Ja. Och sen efter det började jag med försäljning. Ja. Då, vart började du då? Ja, då kommer jag ihåg, jag jobbade på en hamburgerkedja i Eskilstuna som då hette Corner. Okej. Nej, men ja, det var ju fantastiskt. Jag tyckte det var skitkul att stå där och steka hamburgare. Men någonstans där så kom jag väl till någon sorts brytpunkt. Jag var lite less på att vara i Eskilstuna och var väl less på att stå och steka hamburgare. Liksom. Ja, efter 3 år. Ja, och sen gjorde man väl mycket mer än bara stekt hamburgare. Man höll på med allt möjligt. Allt vad som egentligen det innebär med att driva en hamburgerrestaurang. Liksom. Så jag tror att jag har lärt mig jättemycket på dels vara där, men också vara liksom sommarjobb hos pappa, och man har alltid varit inom ramen för hur det är att driva bolag. Men efter det, som sagt, du började jobba med försäljning. Kommer du ihåg vart du var? Ja, absolut. Ja. Jag tog en chans och faktiskt åkte till Tyskland. Min bror har ett stort textilbolag som säljer hemtextil egentligen. Sedan jag var 19 år så fick jag möjlighet att åka dit. Och återigen lite grann i syfte om att man skulle lära sig hur ett företag fungerar och vilka olika positioner finns det och hur alla, oavsett avdelning, är beroende av varandra. Så jag började på lagret, packa ordrar och lära känna produkterna och vad är det vi faktiskt ska om ett tag börja sälja. Och sen så satt jag i min bil, en Volkswagen Bora, en lila. Ja. Kunde väl halvknack i tyska. Hade gått någon form av intensivkurs i Hamburg på 3-4 veckor. Men i själva verket så istället för att plugga tyska så var vi på Amstel bryggeriet som låg i närheten och drack öl istället. Så att mina tyska kunskaper, de var inte så jävla bra. Och skulle då förse liksom detaljhandeln med de här fantastiska hemtextilierna. Mm. Och de är inte VM-mästare på engelska direkt, va? Nej. Och det var med facit i handen, det brukar pappa och jag prata om, att han tycker nu att jag var för ung. För att det varit en ganska kort session i Tyskland. Och liksom, jag kunde ju inte tyska speciellt bra. Jag hade ju skoltyskan, men med allt vad det innebär. Och med tanke på hur jag var i skolan så var inte den överdrivet bra. Nej. Men det var en otroligt lärorik erfarenhet. Och jag la extremt mycket tid ensam på vägarna liksom, och försöka åka till alla de här stormarknaderna och... Vadå, på halvknack i tyska? Ja, liksom. Ja, men jag fann nu så här med fast i handen, så fattar jag inte vad jag höll på med. Fick du något sålt då? Ja, nej, det tror jag inte. Jo, och lite grann fick jag något sålt. Men det var ju ganska tacksamt, i och med att det var ju redan kunder som hade, hade oss i sortimentet. Sen kom du tillbaka? Ja. Och då började du på? Ja, men då var jag ganska fast beslutsam. Att min pappas bästa kompis har under hela min uppväxt drivit ett bolag inom profil- och presentreklam. Men det hade fastnat på näthinnan att när man gick in på då Brorsundins lager i Eskilstuna, så var det liksom pennor och det var t-shirtar och det var tröjor och det var kapsylöppnare, och det kändes som att fan, det här är ju skitroligt att hålla på med. Mm. Så då satte jag mig faktiskt med gula sidorna. Okay. Yeah. Och så ringde jag runt till alla bolag i Eskilstuna som just sysslade med att sälja profil- och presentreklam. Och det var inte helt självklart, men jag fick napp till slut. Och den enda anledningen till att jag fick napp var för att Urban, som då ägde och drev ett bolag som hette Clio, som jag fick jobb på, sa att det var, eller vad säger man, inte ofta alls man bara får en ung kille som ringer och bara så här: hej, ni har ingen annons eller någonting, jag vet det här, men jag skulle tycka att det var jättekul att sälja profil och presentreklam, och det här är jag och det här tror jag att jag skulle kunna åstadkomma. Men sen ganska snabbt så gick jag vidare till ett annat bolag inom samma bransch liksom. Men efter det så, då började du inom telekom? Ja, då började jag på Vodafone Express. Nu heter det Telenor. Är det samma sak? Eller var ja, det har ju gått igenom många olika typer av varumärkesbyten. Men det har ju hetat Europolitan, Vodafone och numera Telenor. Jag började som, vad säger man, kringresande. Fältsäljare. Ja, på fältsäljare. På den tiden var vi ju liksom, det här med eventförsäljning var helt nytt. Så jag stod ju på alla dess möjliga olika location i hela vårt avlånga land. Ja.
och sålde mobiltelefoner med abonnemang på ICA, på Willys, på Ullared, på ja, de absolut mest konstiga ställen man kan tänka sig. Och det gjorde du ett tag, och där kan jag tänka mig ha gått riktigt bra med tanke på vad som hände efteråt. Ja, men där gick det bra, absolut. Jag var väl ganska, jag såg det ganska snabbt som en jävligt fin chans till att verkligen göra någon sorts karriär. För att man visste ju också redan där att man hade ju sett också ens närmsta chefer och även de över hade ju liksom börjat där jag fick möjligheten att också börja. Jag hade väl nytta av att man hade sålt jultidningar och majblommor och legat på vägarna i Tyskland, för att det handlade ju egentligen bara om att få folk att stanna. Ja. För att på den tiden så var ju liksom ringpriserna inte vad de är idag. Nej. Alltså då hade man ju kontantkort som kostade 4,95 spänn i minuten, och det handlade ju mycket om att man skulle på ett sätt göra folket medvetet om att hallå, det finns ju mycket bättre alternativ där du till och med faktiskt får en telefon på köpet. På den tiden så man kunde tjäna ganska bra pengar där också, misstänker jag. Väldigt bra. Vill du berätta hur bra? Nej, men alltså jag vill säga så här, jag tjänade ju mycket mycket mer pengar då än vad jag gör nu. Är det sant? Absolut. Va? Ja. Nej, men det tror inte jag på. Ja, men det lovar jag. Ja, men kanske som lön, men inte som någonting annat. Ja, men det går inte att jämföra med något jag haft. Vadå, hur många miljoner pratar vi om då? Nej, vi pratar inte om några miljoner överhuvudtaget, men jag kommer ihåg det så väl att jag hade ingen då lägenhet i Eskilstuna, utan min post gick hem till pappa. Och min första lönespecifikation var, kan den ha varit på 80 000 eller vad det var? Okej. Okay. Han och pappa ringer och bara, fan, det här måste jag bli något fel liksom. Fan, 80 lax. Jag bara, nej, det är inga problem. Det är precis så det ska vara. Det är ingen knark. Nej, så det var ju kul. Ja, och det här var ju då ändå 80 lax för 10 år sedan, typ. Ja. Mm. Och då såg månadslönerna ut sådär. Ja, ungefär. Det är bra. Sen var det ju vissa månader som var sämre och vissa som var bättre. Lyssnarna började tänka så här, okej, men vad tjänar han nu då? Ja, mycket mindre. Men är det så? Ja, okay. Ja, hur hoppar du därifrån till som vd som Sjö Sandström? Ja, det var ju också lite så här, var på rätt ställe vid rätt tid. Våran styrelseordförande är ju han som startade Geab, The Phone House, i Sverige. Så att det finns ju kopplingar. Bob då, som fortfarande än idag är styrelseordförande för 22 året, har ju en ganska stark telekomkoppling. Och det blev än mer givet när han blev granne med min bror. Okej. Ja, nu börjar jag fatta vad du menar med tur. Ja, jag menar det. Ja. Men hur handplockades du, eller hur var det? Ja, men det kan man nog säga. Jag tror jag kom in i ganska rätt tid också. Alltså, jag har stor respekt för mina företrädare och de som har gjort det i dem. Vad blir det nu? Jag har varit här i 6 år. Vi har hållit på i 32. Så att det blir ju, du ser, skulle gå klart skolan i alla fall. Nej, men de som har varit verksamma inom bolaget Sjö Sandström med de 26 åren före mig har jag stor respekt för. För att det är inte på något sätt lätt att driva den typ av varumärke och bolag som vi gör. Nej. Och det är ingen hemlighet att det har varit tufft för oss. Men jag tror att man såg väl ett behov som jag kunde tillfredsställa. Jag var ju inte på något sätt kanske på pappret den som var självklar för just vd-rollen. Men med tanke på det läget som vi som bolag var i då, så var det ju försäljning man behövde. Ingenting annat. Allt annat får bara lösa sig. Alltså, men jag tänkte själv och kliva in. Jag minns det så väl. 1 oktober 2012 så gick jag in genom dörrarna på Skeppsbron 16 för första gången. Mm. Det var nog folk som tyckte att jag var naiv alla dagar i veckan. Fan, vilket svårt läge att komma in som alltså 27-åring. Ja, där folk, det var har jobbat jättejobbigt. Och jag kan nog ibland än idag reflektera över att vad jag har lärt mig under de här 6 åren. Hade jag vetat det som 27-åring så hade jag aldrig gjort det, tror jag. Hur jävla konstigt det än låter liksom. För att det här är ju, det är ju en fantastisk resa som jag är otroligt glad över att få vara med om. Uh-huh. Jag körde ju rätt hårt första året själv med att liksom sätta någon sorts kurs för framtiden. För att vi var ju ganska klara med oss för redan första styrelsemötet att nu är det liksom do or die. Mm. Alltså, nu måste vi göra det här en gång för alla på rätt sätt och bara köra. Jag tänkte inte på några konsekvenser då. Jag menar, det första bokslutet jag skrev på, då omsatte vi 8 miljoner och backa 4. Nu kan man ju relatera det på ett annat sätt. Okej, man omsätter 8, men du går med förlust med 4. Ja. Och då var det ju bara så här, ja. Alltså, fan vadå, vi kör väl liksom. Och det låter kanske illa, men alltså
Hade det inte varit för att vi verkligen bara har stoppat huvudet i sanden och kört järnet, så hade vi aldrig lyckats vara där vi är idag. Nej. Och det här hade jag aldrig kunnat göra utan Kristoffer. Kristoffer är ju min delägarpartner och försäljningschef. Okay. Och vi driver ju bolaget tillsammans. I allt vi gör så tar vi i stort sett gemensamma beslut och är de två som operativt har ansvaret för Sjösandströms fortsatta tillväxtresa. Mm. För du kom in där och sen anställer du honom ett tag efter? Ett år senare. Ja. Så vi har drivit bolaget tillsammans i 5 år. Har vi. Och hur går det nu? 2017 då? Ja, 2017 så omsatte vi väl styvt 20 miljoner och tjänade pengar. Snyggt. Mm. Ja, skitkul. Det är ju inte en lång tid efteråt nu. Alltså 2012 till nu. Nej. Det är fan inte lång tid. Även om det är många år, ja, så är det inte lång tid i en sån resa. Det går för sakta i alla fall. Vad säger? Det går lite för sakta i alla fall. Ja, det förstår jag. Du vill bara springa ut därifrån och gå ut och sälja. Men då är vi inne i Sjösandström. För det här ska bli sjukt intressant att höra på. Bara så här kort bakgrund kring Sjö och Sandström. Nej, och inte bolaget. Och, inte Sjö och Sandström. Sjö Sandström. Ja, men det är två olika personer. Ja, men förlåt, du vill prata om Christer och Mikael. Ja, nej, ja, men alltså bara jättekort om dem. Ja, lite nej, men grann. Men hur allting startade 84? Det var det jag tänkte. 86. På. Jäklar. 1-1. Yes. Nej, ja, men och det är det här som jag tycker är absolut roligt, alltså det jag verkligen brinner för att det här är det som är det största med att vara tillsammans med Kristoffer, ansvarig för våran tillväxtresa och liksom arvet och varumärket Sandström börjar ju långt, långt före Christer och Mikael startade oss 1986. Det finns mycket okunskap för att många är ju som du, Thomas, man väljer att köpa någonting annat från Schweiz för att man tror att det är tradition, det är arv, det är hantverk. Men 1852 så var vi som nation bäst i världen på att bygga skeppskronometrar. Viktor Kullberg föddes på Gotland, flyttade sen till London, öppnade sin verkstad där och blev 1852 utnämnd till att vara den by far bästa att bygga skeppskronometrar i världen. Mm. Och det här visste jag trots att jag äger en Rolex. Okej då, fan. Nej, men då ville ju Christer och Mikael då 1986 visa världen att hallå, vi är minst lika bra som de stora nationerna inom urmakeri och klocktillverkning, och la väl någon sorts ambitionsnivå om att på riktigt revolutionera branschen. Och 1993 så kom ju då världens första svensktillverkade armbandsur. Och det är lite kul för att den familjen fyller i år 25 år och är fortfarande den modellen som vi till antalet producerar flest utav. Snyggt, grattis. Ja, skitkul. Ja. Och ni har någon jubileumsklocka då, eller? Ja. Såg jag. Nej, men vi gjorde en hyllningsutgåva till den egentligen. Aha, där vi har förädlat en urtavla där vi väljer att lyfta fram vårt jubileum, alltså 25 år, och gör en limiterad till 100 exemplar bara. Och allt tillverkas i Sverige? Ja, vi har ju svenska urverk, men det är inte så långt härifrån vi faktiskt tillverkar. Vi har ju 2-3 minuters promenad härifrån, så har vi våra huvudkontor och vår produktion. Och vi sitter här på Steirons lokaler på Södermalm. Så det är där vi är, för de som undrar. Men sen, du kom in 2012 kom du in. Du blev vd. Det är mina ord nu. Kaosartat då. Eftersom att det var nära på att antingen gå i konkurs eller så skulle det gå bättre. Ni behövde göra någonting. Det är väl nog mest min egen uppfattning kanske. Det kanske inte var så illa som jag trodde att det var. Men det var ju uppenbart att vi var tvungna och hitta en annan väg, för att där vi befann oss då var inte hälsosamt. Men ni gjorde ju förändringar under det året. Vad var det liksom ni gjorde då? Nej, men tittar man på, jag skulle i stort sett säga att vi förädlade allt. Mm. Vi förändrade inte så mycket, utan vi förädlade. Tittar man på vad vi var tvungna att göra, var det så här att okej, hur uppfattas vår kommunikation? Ja, den var lite för mycket åt liksom modehållet. Det vi är stolta över och det vi måste absolut visa är ju det svenska hantverket. Så att nummer ett var att vi gjorde om hela vår grafiska profil. Vi gjorde om vår hemsida. Vi tog nya bilder på kollektionen. Vi gjorde ett intåg i de sociala kanalerna, vilket vi inte hade varit i. Vi har ingen i personalen idag som är kvar från den tiden. Så att vi såg verkligen över alla olika typer av avdelningar för att forma utifrån förutsättningar vi hade då. Mm. De absolut bästa förutsättningarna för att kunna åka ut i butik och, som du säger, få med oss dem och verkligen säkerställa att de vill vara med oss på den här resan.
det finns en väldigt stor stolthet i att vi har ett svenskt alternativ som slåss mot de absolut största i världen. Mm. Och där har vi ju verkligen lyckats få med oss alla våra fantastiska återförsäljare runt om i Sverige och världen också. Närodlat. Ja, exakt, närproducerat. Men det är faktiskt någonting jag tycker är jäkligt coolt, att ni skapar klockorna här i Sverige. Ja. Hur många har ni nu som sitter där? Nu är vi 6 urmakare. Okej. Okay. Mm. Men hur hittar man urmakare? Går de någon så här urmakarskola? Ja, i Motala. Det måste de ju göra såklart. Ja. Men, Det var en jättefin urmakarskola i Motala. Okej. Okay. Som samarbetar med ett schweiziskt institut som gör att de får ett WoStep-certifikat i slutet av deras 3-åriga utbildning då, som ger dem rätten till att egentligen jobba med alla märken och i hela världen. Så det finns en jättefin skola som sagt i Motala som utexaminerar 10-ish elever om året. De är eftertraktade då, misstänker jag, eller? Ja, det är fruktansvärt svårt att få tag i urmakare. Om en slutar blir det kaos. men man lär sig också. För det är klart att vi har varit med om situationer där urmakarna slutar eller vill gå vidare eller har fått en annan chans i livet. Och det tycker vi också är bra. Fan, som människa måste man ju vilja vidare och framåt. Det handlar ju bara om egentligen att nu har vi ju strukturer eller en organisation och strukturer och processer som gör att vi både kan kliva upp i kapacitet men även liksom effektivisera oss när vi väl behöver. Jag säger inte att det är enkelt och något att föredra, men någonstans så måste vi också så här, men vi måste ju lösa det här. Om det är så att man tappar något. Ja, men sånt här tänker man inte som konsument på. Nej. Vilket maskineri, både mänskligt maskineri och tekniskt maskineri bakom allting. Det är beundransvärt. Vad är den billigaste och den dyraste klockan ni har? Standardkollektionen som du ser i retail så får du en damklocka för 11. Och du börjar på 11 då, och sen upp till 168,8. Ni vann en förhandling med flygvapnet. Ja, stämmer. Det låter för mig konstigt. Man vinner ett avtal med att leverera klockor till flygvapnet. Ja. Hur går en sån till? Nej, men just den här specifika är ju en offentlig upphandling. Alltså som vem som helst egentligen kan lämna anbud på. Även typ liksom Europen? Nej, det borde kanske. Det låter jag vara osagt. Men vi vet ju att många av de andra stora svenska var med på den upphandlingen. Mm. Men till våran fördel så hade vi ju ingen flygarklocka i kollektionen, vilket de andra hade. Mm. Så vi kunde ju ut efter Försvarsmaktens specifikationer, krav och förväntningar tillverka en klocka som passade deras krav och förväntningar som hand i handsken. Så vi var ju, mig veteligen så det var ju före min tid, men mig veteligen så är vi ju den enda tillverkaren som har tillverkat en klocka utifrån flygvapnets spes. Det är ju coolt. Det är jävligt coolt. Det är jäkligt coolt. Men vad, alltså nu har vi gått igenom hela mycket av storyn. Sen det är ju ganska många år så det går inte att täcka exakt allting, men vad var liksom make or break momentsarna och vad var de lyckade faktorerna hittills, för nu går det åt rätt håll. Det finns ju två årtal som jag tror är av stor vikt. Du var inne lite grann på det, 2011 när vi blev officiell leverantör till flygvapnet med UTC Skydiver. Samma år släppte vi våran dykarmodell Landsort. Men sen 2014 också. Mm. Efter egentligen 2 års extremt hårt arbete av mig och Kristoffer så skulle det vara dags att släppa våran Royal Capital Guld. Och det var ju för både mig och Kristoffer en dag som var mycket, mycket mer än bara en lansering av en fantastisk produkt. Mm. Det var ju också någon sorts statement av att vi är här och vi är här för att stanna och nu ska ni fan få se. Vi hyrde hela artipelag ute i Gustavsberg och hade stridsflygplan som flög bara för oss och våra gäster, och vi hade svenska artister såsom Darin, Kim Cesarion och Tre Rätters Middag, och det var för lanseringen av klockan. Ja. Sjukt coolt. Ja, det var coolt. Jag får fortfarande gås ut som sagt. Det första jag tänker, hur fan fick ni stridsflygplan? Men det var ju för att ni hade samarbete med dem då. Ja, det var faktiskt gamla pensionerade stridsflygplan, men vi hade ju lite, vi kände ju lite piloter som kunde flyga dem. Så då fick vi ju, efter mycket om och men, så fick vi tillstånd över att flyga. Det var ju inte helt självklart. Lite ett mini Super Bowl där alltså. Ja, men skulle man kunna säga faktiskt. Helt så bra jämförelse. Ja. Och även där släppte inte det att du bara fan, nu har jag lyckats. Ja, gör man det någon gång? Nej, jag vet inte. Vad, men det är liksom, är definitionen av lycka, Thomas?
Det är en bra fråga. Det är faktiskt en stor fråga, eller hur? Det är lika stor fråga som vad är tid? Ja. Nej, men det är väl, alltså, fan, är inte processen det som är lycka? Du var inne på det själv i början på podden. Om inte du vill byta din situation som du har just nu. Mm. Ja, om man inte vill byta. Ja. Ja. Då är man ju på en bra plats. Ja, exakt. Ja, ja. Ja, exakt. Ja. Och nu, ja. Absolut. Har du själv inte funderat på vad lycka är? Jo, det gör jag nog ganska ofta. Inte minst med det här. Jag lever ju jag är separerad från mina barns mamma. Och sen hur länge då? Ja, det är nog snart i april nästa år, är 3 år sedan. Och lever ju verkligen ett utkristalliserat så här varannan vecka liv. Okay. Mm. Så jag har barnen varannan vecka. Mm. Och varannan vecka har de inte. Alltså när man går igenom ett... Nu är vi tillbaka till början, men skitsamma. När man går igenom en separation med 2 barn med allt vad det innebär, så får man nog lite andra perspektiv på livet. Mm. Om vad som är viktigt, apropå det här med lycka som vi pratade om. Jag skulle nog säga att jag är nog, hur jävla orättvist den låter och hur dumt den låter, så är jag nog mer balanserad idag än när jag levde i liksom klassiska kärnfamiljen. Vad har det med att göra? Nej, men då tyckte jag nog att jag hade liksom kniven mot strupen jämt då. Mm. Då hade man liksom förväntningar på att vara en närvarande partner, en närvarande pappa, en högpresterande på jobbet, och liksom jag hade dåligt samvete när jag var på jobbet och jag hade, för att jag inte var hemma, och jag hade dåligt samvete hemma för att jag inte var på jobbet, och liksom det var en enda stor röra liksom. Mm. Medans nu så jag vill ju alltid vara en närvarande pappa och finnas där för mina barn, men nu, och jag har ett ansvar för dem även om de inte är hos mig, men den veckan de är hos sin mamma så kan jag ju släppa lite mer på det dåliga samvetet än vad jag kunde innan, för då satt de typ och väntade på mig. Jag har en annan vän som sa liknande sak också, att, och den personen maxar arbetsmässigt då, det kan ju vara andra saker som är viktigt för en, men sina prestationer eller sin tid med arbetet de veckorna då. Och det är precis illegalt för mig. Mm. Alltså mina barnveckor är heliga. Jag försöker verkligen att styra allt mitt arbete så som att det blir möjligt för mig att hämta och lämna och liksom vara en närvarande pappa och laga mat och läsa sagor och bada och allt vad det innebär att ha 2 barn ensam. Mm. Men nästa vecka då så kan man ju fokusera på att göra det bästa utav sin arbetsprestation så att säga. Mm. Och det kan man ju göra tidigt på morgonen eller sent på kvällarna, för då har man inte det liksom fysiska ansvaret för barnen, utan då... Nej, men jag brukar säga det på skoj lite grann till de vännerna jag har som lever kärnfamilj med barn, liksom att så här, fan, testa på hur det är att leva som om det vore varannan vecka fast ni ändå lever ihop liksom. Mm. Så här att, ja, men nu ska Anita här, de här 2 dagarna så lägger inte jag mig i vad du gör på kvällarna eller tidigt på morgonen, utan då tar jag barnen, och sen nästa gång Nisse, då är det din, alltså att man... Smart! Ja, men det är, jag fattar, det är ju fan, speciellt i Stockholm tror jag, det är svårt, och många sliter ju sitt hår liksom för att få livet att gå ihop med allt vad det innebär på jobbet och hämta barn och lämna och allt runt omkring liksom. Det ska tränas och det ska resas och det ska avias och det ska gå på bio och alltså, vet. Ja. Vad gör du då? Tränar du någonting? Jag önskar att jag kunde säga att jag tränar, men... Hur mycket jobbar du? Men det går väl i perioder. Alltså nu förra veckan då körde jag 15 timmars pass. Alltså det är klart att vi, men man blir ju ett med det här. Även om man inte fysiskt är på kontoret, så är det att man processar och man tänker, och vad är nästa steg och vad kan vi göra bättre, vad kan jag annorlunda? Hur kan vi sälja mer, hur kan vi synas mer? Alltså det är ju på så sätt, så kan man ju tänka att jag jobbar jämt. Och det är någonting jag verkligen försöker jobba med också, att man så här, när man är med barnen till exempel, att man så här, ja, men nu lägger jag bort min telefon, eller jag ska inte ta upp datorn, eller jag ska inte svara när det ringer, eller att man måste verkligen hitta... Har du några konkreta grejer där, förutom att lägga bort telefonen då, som ett ganska konkret exempel? Ja, det är en jättebra fråga, Thomas. Alltså, den är svår för mig att besvara. Jag ska säga att jag jobbar med det liksom, ganska aktivt, och så här, hitta ett sätt för mig att fylla huvudet med annat liksom. Mm. Att hitta en balanserad tillvaro är ju utmanande på många sätt liksom. Det är ju bland det svåraste som finns. Ja, men jag vill träna. Jag vill träna. Jag vet att jag mår mycket bättre av att liksom springa, och jag är en periodare liksom, att det blir så här. Ena månaden så springer jag varannan dag. Även om jag kanske inte springer långt, så springer jag 3-5 kilometer. Äter bra, för att nästa månad liksom totalt bara haverera. Och inte så tränar jag ingenting. Det är riktigt dåligt egentligen.
Och men det är så motsägelsefullt också, för att ja, visst, jag skulle behöva kanske gå ner några kilon och man blir piggare, man blir gladare, man blir en bättre pappa, du blir mer högpresterande, men ändå så är det något jävla konstigt sätt som gör att man väljer att så här inte träna. Jag hade ännu en annan gäst som var här, Peter Blä, han är gladiator pansar, han, är, ja, han var här och sa just att det är just när man säger så där. Alltså han tränade alltid mitt på dagen, sen jobbar ju han på ett gym. Han är också läkare, va? Nej, han är ingenjör. Ja, förlåt, ja. Det är typ samma sak för oss som inte har pluggat någonting. Ja, men han tog ett break mitt på dagen och tränade, även när han visste att jag hinner inte med det här. Bara för att det är så man alltid säger som vi gör. Och det är den där, man måste någonstans bestämma sig, tror jag. Jag har börjat nu faktiskt, det är en vecka, det är för kort tid att säga. Men bara så här, jag hinner inte med att träna, fast jag måste ändå göra det. Jag måste ändå, det är en av arbetsuppgifterna liksom. Ja, men där är du inne på någonting. Jag tror att när man har läst intervjuer med framgångsrika entreprenörer eller idrottsstjärnor eller något, så är det alltid så här att det landar i någonstans att man ska schemalägga det som om det vore ett möte inför ett ny affär. För att den tummar du aldrig på. Mm. Men du kan tumma på din egen hälsa och ditt eget välmående. Precis. Det är ju konstigt. Helt idiotiskt egentligen. Ja, men det, jag blir jätteupprörd för mig själv. Ja, men var inte så taskig mot dig själv. Men ja, det är mycket att ta in här. Det är en hel varumärkesresa. Det är en väldigt intressant bakgrund hos dig också. Allt ifrån barndomen och dina livsval efter högstadiet. Från att flippa hamburgare till att sälja lyxklockor. Det känns ju som en så här rubrik, eller hur? Vill du veta vad det roligaste av allt är? Det har varit det. Det har varit det. Inte exakt så, men, ja. Men jag kommer från en liten stad, Eskilstuna. Och fick då en del av löpet för 2 år sedan. Ja. Där det stod helgintervju, Felix Formark. Från Majblommor och jultidningar till lyxklockor. Och ja, du ser. Ja, men det är clickbaitigt. Men det, ja, men det är ju så det är också. Ja. Känner du att det är så där när du tänker på dig själv? Nej, men jag tror också att en del av våran framgångssaga de sista åren handlar mycket om att jag och Kristoffer är de personer vi är. Vi är ganska prestigelösa. Vi vet att vi säljer en produkt som köps sällan och är för många en otroligt stor investering. Mm. Men vi gör det på ett sätt som jag tror väldigt många tycker om. Jag måste ju ställa frågan bara, men Daniel Wellington som gjorde intåg på liksom modeklockan då, har det gjort någon stor skillnad för er? Den frågan får jag faktiskt relativt ofta. Det kan jag tänka mig. Fy fan vad trött du är på den. Nej, jag tycker att den är bra, för att jag vill också sett för oss och dels lyfta på hatten för det Filip har gjort. Mm. Det är ju helt fenomenalt den resan han har gjort med Daniel Wellington. Men jag tror också att han hjälper oss på ett sätt eftersom den får den yngre generationen att vilja bära klocka igen. Och det tror jag är bra för alla som jobbar med klockor, att det bärs klockor. Mm. Såklart. Och man kan aldrig ha för många, eller? Nej. Man måste ha en för varje unikt tillfälle liksom. Det är ju en sån standard. Hur många har du själv? Ja, vad har jag? 6 stycken. Jag misstänker att alla är Sjösandström. Ja, det är de. Skulle du kunna ha något annat, Mike? Nej, faktiskt inte. Den dagen jag känner att jag vill bära annat, då är jag nog inte tackar på rätt plats. Ja. Mm. Jag har kikat några. De är ju jävligt snygga. Så... Ja, du messade ju mig här innan om den blåa guldklockan. Exakt. Nu är det bara dags att byta oss. Det var inte jubileumsvarianten, va? Nej, det är faktiskt Royal Capital version 2. Ja. Alltså den andra generationen. Den var faktiskt sjukt snygg. Ja, det är helt fantastiskt. Ja. Den blåa sålde ju faktiskt slut på 5 timmar. Ja, då kan ju inte jag köpa. Nej, men man vet ju aldrig. Det kanske... All right. Nej, då. Jag ska kolla under bordet om det finns sån här. Nej, se till när det finns 39 då. Så, ja, men så du har ju den silverfärgade kvar. Ja, jag gillar blå. Ja, den blå är jättefin. Jag gillar blå. Men den silverfärgade finns kvar för de som lyssnar då. Ja. Som inte har lika bra smak som jag har då. Precis. Och sen josandström.se misstänker jag. Ja, stämmer. Sajten. Stämmer. Och sen har ni Instagram-kanal också. Ja, samma sak, Sjösandström. Ja, Instagram, Facebook, LinkedIn, Pinterest. Alltså vi finns ju som officiellt tidtagare på Svenska Klockforum. Så att det är ju, och de kanalerna vet vi är jätteviktiga för oss. Vi vet ju att butikerna kommer med inputs till oss, så att fan vad bra content ni har just nu. De folk kommer in med mobilen i butik och säger att fan, den här vill jag se eller den här vill jag köpa. Så att det är en viktig kanal för oss. Men det har varit sjukt trevligt att ha dig här i loungen. Ja, tack snälla. Superkul, verkligen. Och ja, jag vet inte. Är det någonting jag missar?
Nej, jag tycker att vi har berört det mesta. Stort tack, och vi stänger igen härifrån. Tack snälla, Thomas. Tack och hej. Ciao. Felix Formark allihopa, hoppas att ni tyckte att det här var intressant och inspirerande så mycket som jag tyckte. Och om ni tycker om det här avsnittet eller om ni tycker om Loungepodden, så får ni jättegärna göra mig en liten tjänst. Gå in på podcasterappen, ge oss 5 stjärnor, kommentera någonting lite snällt. Och en sak till där, har ni några idéer och tankar och tycker någonting om samtalet som vi hade om skolsystemet, så vill jag jättegärna höra era tankar och fortsätta diskussionen där. Så gå in på Instagram och kommentera på inlägget för det här avsnittet. Ni kanske även har något tips på en gäst som skulle kunna komma hit och prata om just det här. Just nu har jag inga bra idéer, så tipsa gärna. Och jag finns också på LinkedIn. Connecta gärna med mig där och tipsa och skriv och säg vad ni tycker och så vidare. Och sen så får ni prenumerera på podden så ni inte missar nästa veckas avsnitt. Då blir det riktigt intressant. Vi hörs då. Ciao!